Hej. Jag vill att du föreställer dig ett omklädningsrum och det kan vara det som du själv bytte om i när du gick i skolan. Vem blir vi när vi kliver in i omklädningsrummet? Vilka ritualer pågår där och deltar vi i? Hur fostrar det här rummet oss och våra kroppar, inte bara under skoltid utan för resten av livet? Och vilka okända men också kända berättelser göms i omklädningsrummet? Jag heter Karl Olof Berg och jag ska regissera föreställningen Rapport från ett omklädningsrum som ska spela i just omklädningsrum för högstadiet och idrottsföreningar. Den kommer bli ungefär en timme lång, cirka, och framföras av fyra skådespelare och en tekniker. Den kommer till stor del bygga på en uppsats som heter Man hör aldrig om killar som blir sexuellt trakasserade. Och i den så tar författaren, eller han som har skrivit den, Adam Jonsson, han tar upp hur så kallade pojkstreck eller sexualiserat våld mellan killar i skolmiljö både manifesterar, bestämmer hur vi värderar manligt och kvinnligt och hur det får konsekvenser för alla, inte bara för killarna själva utan alla i dess omgivning. Och hur någonting som görs mellan killar, om det hade gjorts från en kille till en tjej så hade det direkt sett som ett övergrepp. Vi ska också prata om mordet på den homosexuelle hockeyspelaren Peter Karlsson som skedde i Västerås 1995 där Peter knivhöggs till döds med 64 knivhugg av en 19-årig nynazist. Vi kommer också fylla duschrummet med skummaskin, ljus, högtalare och badrumssång. Premiär i Hallstahammar i mars.